everybody, and welcome back to our channel. So before we start this video, I just want to say that this video will be in Swedish. However, there is subtitles in English if you want it, so just don't forget to click the subtitle button. Enjoy the video! God morgon, god morgon! Idag ska vi åka till Fredrikshamn med Do's Our Gym. Vi har ett träningsupplägg egentligen hela dagen. Det ska vara lite föreläsning. Det här är Josie som alltid filmar bakom. Vi ska ta frukost, vi ska träna. På vägen hem får man göra vad man vill, tror jag. Vad ser du mest fram emot? Jag ser mest fram emot... Ja, men jag ser mest fram emot hemfärd. När man får ta en liten ö. Nej, men jag ser fram emot... Jag ser mest fram emot. Jag ser fram emot allting faktiskt. Det blir jätteroligt. Bra sällskap.
se YouTube-kanalen bara. Nu gör vi mackan, vi har tränat. Så gott. Så bra träning. Vi har mackbar här. Man äter och pratar samtidigt. Vill du vara med? Okej. Hur känns det? Känns bra. Bra, tack. Jag med. Jag är så grym. Sofia, du var så bra på att starta vloggen. Vill du förklara vad vi har gjort idag nu då? Vi har nu då varit i Fredrikshamn i Danmark, utanför en gymnasieskola här. Vi har gjort ett klassiskt OCR-gympass, lite löpning runt en väldigt fin damm. Vi har fått en hel buffé av alternativa träningsmetoder som aliens, utfallssteg, armhävningar och krypa. Sen fick vi även en samarbetsövning då där vi skulle göra typ 1000 benspark, 500 benböj, 40 varv runt dammen, allt det korta varvet. Sen fick vi jättefina goa vegetariska wraps. Eller hur, Anna? Åh, så goa! Tackar. Wow, och bananer ska vi inte prata om. Vad god. Det ser ut så här. Sen nu får vi inte glömma vad vi gjorde på båten. Nej. Då höll Nicole en föreläsning för oss om mental hälsa och vad det innebär och att alla är olika, varje individ är en individ. Jo, hon är mig här bakom. Ja, då är det, för jag kommer se det på den här filmen. Och sen så hade vi ett komma igång pass, yogapass, jättehärligt. Ja, en bra dag. Jättebra. Wow, jag vet hoppa lek! Jag ska dricka prosecco. Det är ändå hopp och lek. Ja, prosecco blir man jävligt hoppig. Bra evenemang. Jajamän. Det är ett bra event. Ja, det var jättebra. Men är vi på väg hem va? Alla har rätt till bra kondition. Ja, fast alla har även rätt till ett bra sällskap. Det är socialt. Och det kan vi erbjuda. På The Osage. Ha ha ha!